Nästa. Gör en värdetabell och rita sedan grafen till y är lika med x plus 4. Ska vi se. Så har vi x där. Vi kan ta 0, 1 och 2 igen som jag brukar göra. Så har vi y är lika med x plus 4. Så när 0 är där med 4, då har vi bara 4. Så vår punkt är 0 och 4. Och den nästa är 1 är där med 4, så har vi 5. Alltså 1 och 5. Ni gissar kanske den tredje. Så har vi 6 där. Så har vi 2 och 6. Vi ska ta fram vår graf nu då. Så tar vi punkterna där. Då har vi 0 och 4. Där är det. Och sen 1 och 5. Där är det. Och sen 1 och 6. Och sen om jag skulle kunna ta fram den där, för jag kanske behöver. Okej, gör jag också. Okej. Vilka av dessa fem punkter ligger på linjen? Så om vi tar en linje på den. Så den skulle gå igenom så. Så. Ska vi titta. Alltså 3 och 7. 3 och 7. Där, punkten där. Och då, ja för den här. Ja, skriver jag. Oj. Okej. Och sen 4 och 9. 4 och 9. Där är det punkten. Så nej för 4 och 9. Negativ 3 och 1. Där är det punkten. Ja för negativ 3 och 1. Och 0 och 4. Det har vi redan där. 0 och 4. Ja. Och sen negativ 1, 3. Negativ 1, 3 där. Så allihopa förutom 4 och 9.